forskarsamtal kring teknik i skolan. Det är en forskningsrapport som Gabriel Heller-Salgren har skrivit för Timbro. Gabriel, han är forskare på Näringslivsforskningsinstitutet, om jag förstod saken rätt, och på London School of Economics. Jag är inte säker på vad klockan är och jag vet heller inte om någon är här. Jag heter Kristina Alexandersson och arbetar på Internetstiftelsen med vårt främjande arbete som handlar om att stärka elever och lärares digitala kompetens för att de ska kunna ta tillvara på möjligheterna som digitaliseringen medför för dem i skolan och i sin vardag och som medborgare i ett digitalt samhälle. För att starta det här webbinariet så har jag dels tänkt att jag skulle presentera hur upplägget ser ut, och det ser ut enligt följande. Först så kommer vi få en liten presentation av Gabriel på ungefär 15-20 minuter där han presenterar sin rapport. Sen kommer jag och Gabriel ha ett litet fördjupande samtal kring innehållet. Jag har också tänkt där ungefär 20 minuter med korta frågor och inspel från er i publiken. Och så avslutar vi med att öppna upp för att ni ska kunna få ställa frågor kring innehållet och rapporten. Men innan vi sätter igång, Gabriel, så tänkte jag att ni skulle få presentera er själva genom att tala om ungefär vad ni jobbar med. Det vill säga, jag skulle vilja att ni gick in på menti.com och så använder ni koden 181605 och så presenterar ni vilka ni är, och jag föreslår att ni använder mobiltelefonen om ni har en sån tillgång till. Ska vi se vad som händer. Om det ser väldigt tomt ut här. Nu hade jag en person där, så vi får vänta en stund så ska vi se om det är några här, för jag kan nämligen inte se det. Det känns som att jag sitter här och pratar för mig själv. Mycket pedagoger och lärare ser ut att vara. Förskollärare, projektledare, IT-pedagoger, grundskollärare. Här rullar det på. Får vi en liten bild av vilka vi är i det här mötet. Så det är inte bara jag och Gabriel. Jag ska ge er en chans. Vi har nämligen haft över 100 anmälda, över 150 anmälda, så jag tänker vi ska låta. Nu ska vi se. Koden är 181605. Vi ser ni säkert minuten. Så, där tror jag vi nöjer oss med att vi har, eller ni kanske ska låta några till få, men ni går in på menti.com och så berättar ni vad ni har för yrkesroll helt enkelt. Vi nöjer oss med det, och så tänkte jag att jag ska låta våran huvudgäst få ta ordet och få presentera sin rapport. Så kan vi komma tillbaka till det här. Koden finns fortfarande kvar. Jag kommer gå tillbaka till den här Menti, så vi ska jobba med den igen. Varsågod Gabriel, nu ska du få berätta om din rapport Teknik i skolan, som handlar om, som en forskningsöversikt över hur digitaliseringen ser ut och hur skolan har eller kan utnyttja digital teknik för att göra det bästa möjliga utav digitaliseringsmöjligheter. Varsågod Gabriel. Tack så mycket. Då ska vi bara få upp den här. Sådär. Då ska vi se. Ser man presentationen?
Jajamän, det gör man. Vad bra, okej. Ja, tack så jättemycket för inbjudan och prata på det här webbinariet. Det är kul att så många är med oss också. Presentationen baseras då på den här rapporten som jag skrev för ungefär ett år sedan för tankesmedjan Timbro. Och som baseras på, ja, eller som titeln indikerar, så analyserar den då den här frågan om teknik i skolan och vad vi kan lära av forskningen och mer effekterna av tekniken i skolan. Så jag tänkte dra igång bara här snabbt och prata ungefär 15-20 minuter, inte för länge. Då ska vi se om vi kommer vidare. Ja, alltså motivationen bakom den här, eller bakgrunden till den här rapporten är att frågan om teknik i skolan är ju väldigt het i debatten. Det är en het fråga i debatten. Och man kan väl säga att det finns två läger. Det ena i lägret är de som menar på att liksom, en digitaliserad skola är en nödvändighet för att utbildningssystemet ska följa med i tiden. Elever behöver kunna använda metoder och hjälpmedel som de, i skolan som de även använder utanför skolan. Det är kanske speciellt viktigt om man tittat de senaste månaderna i kölvattnet av coronakrisen. Så hade vi inte haft någon teknik i skolan alls, hade det här skett för 30 år sedan eller någonting, så hade det varit väldigt svårt att säkerställa någon undervisning överhuvudtaget. Under, ja, när då gymnasieskolorna stängde på grund av det här. Så att där kan man väl se att det var ett krav för att överhuvudtaget kunna bedriva undervisning. I normala sammanhang så är det annars så att man ett väldigt vanligt argument för teknik i skolan och för att man ska använda teknik i skolan är att man kan med teknikens hjälp bättre anpassa undervisningen till elevers olika nivåer. Argumentet är att det bör då leda till bättre resultat och så va. Så det kan man säga att det är den ena ståndpunkten i debatten. Och sen om det är liksom en idealtyp av en ståndpunkt, så har man på andra sidan också de lite mer teknikfientliga rösterna som menar på att det råder en alldeles för stark övertro på teknikens möjligheter i skolsystemet. Vilket att vi har sprungit så snabbt i den riktningen gör att vi ignorerar riskerna med just tekniken och vad det kan ha för påverkan på elevers inlärning. Dessa röster, det finns massa olika saker som kommer upp i det här, men bland annat så menar man att teknik istället för att hjälpa istället kan distrahera, göra det svårare för eleven. Exempelvis kan det vara så att skärmar stör koncentrationen, det finns en del forskning på det. Sen kan det ju vara så att med bättre infrastruktur så blir det svårare, att det kanske är svårt att säkerställa att elever faktiskt använder tekniken för att lära sig saker istället för att spela dataspel eller göra saker som inte förbättrar deras inlärning. Ett annat argument är att om man tittar på många av de argumenten för teknik, så handlar det ofta om att man ska just individanpassa undervisningen, mer elevledd undervisning, man ska nivåanpassa och sådana saker. Och det är väl bra kan man tycka, men kritikerna menar ju då att det är inte så bra, därför att elevledd undervisning kanske inte fungerar som det är tänkt. Och det finns en hel del, de pekar på forskning då som tyder på att elevledd undervisning faktiskt leder till sämre resultat. Så att är det så att tekniken gör det lättare att elevanpassa undervisningen, men än inte gör att sådan slags undervisning fungerar bättre, så skulle det kunna leda till negativa effekter. Och den här debatten har ju pågått ett tag, men man kan väl säga att den har definitivt ökat, skulle jag säga, i kölvattnet av den här nationella strategin för digitalisering som regeringen drev igenom för ett par år sedan. Jag menar att debatten, jag var väl en röst på den mer teknikfientliga sidan ganska länge, och jag är väl fortfarande lite skeptisk, men jag tycker att debatten som den har blivit nu och som den har liksom utvecklats till att bli är för polariserad. Alltså frågan är väldigt mångfacetterad, och jag menar att teknik bör absolut inte hyllas som i sig, men man bör inte heller avfärda den på generell basis, utan frågan vi bör ställa oss är: vilken teknik fungerar? Vilken teknik fungerar inte? Vilka användningsområden funkar? Vilka användningsområden fungerar inte? Och då i slutändan så menar jag att man måste titta på vad forskningen, den empiriska forskningen, säger om just hur olika slags teknik och användningsområden fungerar. Och det är det min rapport egentligen gör. Så jag kommer gå direkt in på det, vad empirin säger. Bara några korta ord om empirin här, därför att det finns väldigt mycket empiri där ute. Jag fokuserar på forskning som använder rimliga metoder för att komma åt orsakssamband. Det vill säga sånt som
som forskning som kan avgöra om det finns en kausal effekt av tekniken i fråga på elevers resultat eller vad man nu är intresserad av. Och det är helt enkelt för att det är väldigt svårt att studera effekterna av teknik och man måste ha rimliga metoder för att kunna göra det. Så att det handlar ofta om experimentella studier eller kvasi-experimentella studier där man då säkerställer att på något sätt så finns det slumpmässig variation då i den tekniken man är intresserad av bland eleverna. Så att vissa elever har fått det av en slump egentligen. Och då kan man säga någonting om kausala effekter. Så att i rapporten så diskuterar jag liksom, så har jag två uppslag. Och det ena är då effekter av ren tillgång till digital infrastruktur. Och det kan man väl säga är effekten av digitalisering överlag, kan man säga då. Och här finns det väldigt mycket forskning och många studier. Och den har blivit bättre och bättre, den här forskningslitteraturen, över tid. Man kan säga att dels så finns det en hel del studier som analyserar effekten av investeringar i skolans digitala infrastruktur. Så det gäller liksom att man spenderar mer pengar på att bygga en digital infrastruktur. De studierna som finns tyder inte på att det här i sig har några positiva effekter på elevers inlärning. Tvärtom så finns det ganska mycket som tyder på att det är negativt eller åtminstone att det inte finns några effekter alls. Likaså om man tittar direkt mer på tillgång till teknik i skolan så att man har säkerställt bättre internet eller bredband eller fler datorer eller mobiler. Det också har visat sig vara överlag negativt. Och här finns det också intressant nog en svensk studie som kom ut. Den här har jag inte med i min rapport för den kom ut i november 2019 och min rapport kom ut i augusti 2019. Men i den nya studien så studerar man effekten av att gå över till MTN som är det här. Man säkerställer att man har åtminstone en dator eller laptop eller vad det nu är per elev. Och många kommuner i Sverige har ju gått över till ett sådant system. Och den här forskningen studerar då vad som hände när man gjorde det. På ett rimligt sätt skulle jag säga. Och den studien finner inga effekter i snitt av NTN med laptops. Men däremot så finner man negativa effekter på elevernas resultat på nationella prov av att gå över till NTN med lärplattor. Och det intressanta är också att kanske något som stödjer farhågorna här med tekniken är att Det var speciellt negativt för elever från mindre bemedlade hem. Så att elever från svårare förhållanden tenderade att förlora och försämra sina resultat i högre utsträckning elever från andra grupper. Och det kan ju varit så att med NTN så kanske det blev så att man hade mer elevanpassad undervisning, mer elevorienterad undervisning. Och farhågan är ju då att just de grupperna som inte har någon struktur hemma, som kanske inte är tillräckligt, ja, klarar helt enkelt av det utan att få hjälp och behöver lärarledd undervisning. Det kan ha varit så att det var därför de påverkades mest negativt. Men det finns i alla fall stöd för att en till en i Sverige har varit speciellt framgångsrikt hittills. Överlag finns det också en forskningsstruktur om digitala läromedel. Och här är väl någonting som jag liksom har tänkt att nej, men det är väl bara bra. Här finns det väl inte samma problematik kanske som det finns med vissa tekniska hjälpmedel i undervisningen eller så. Men det finns en metastudie på det här som studerar en mängd olika en forskningslitteratur som sträcker sig tillbaka till början på 2000-talet. Och det är ganska klart och tydligt att med digitala läromedel så lär sig, alltså läsförståelsen försämras när man har testat den efter då, jämfört med om man läser analogt. Och man kan ju spekulera i vad det här beror på. Det finns tecken på att det handlar om koncentrationseffekter. Det vill säga att det stör koncentrationen att använda skärmar. Det kan vara för att man behöver scrolla och sådana saker. Däremot så är det intressant också att det finns väldigt lite som tyder på att den här effekten, negativa effekten, har minskat över tid. Man kan tänka sig att människor i början på 2000-talet och elever i början på 2000-talet kanske inte var lika vana vid datorer eftersom de inte hade haft lika mycket utanför skolan och så. Och då kanske man tänkte att effekten skulle bli mer positiva över tid. Att folk blir mer vana vid att använda datorer och laptops och andra saker. Men det finns inte så mycket som tyder på det. Och sen likaså så finns det här är en annan fråga, det är ju inte bara teknik, det handlar inte om teknik i skolan, men om man tittar lite bredare på vad effekten av att säkerställa bättre tillgång till teknik i elevernas hem, vilket också en del liksom reformer har gjort över hela världen, ja, det verkar inte heller vara positiva effekter utan det är antingen inga eller negativa effekter. Återigen finns det en svensk studie här som studerar effekten av att säkerställa bättre tillgång till bredband
Och det visade sig att det sänkte då elevernas betyg. Så att överlag skulle jag säga att det finns inte speciellt mycket stöd för att en bättre digital infrastruktur i sig skulle höja kunskaperna i varje fall. Så att här är någonting som där vi behöver vara lite försiktig. Men som jag sa i början också, så är ju inte frågan kanske, är all teknik bra? Det spelar nog ganska stor roll hur man använder den och också vad för slags teknik det är. Och under de senaste 10-15 åren så har det kommit många studier som analyserar specifik slags mjukvara och även olika användningsområden. Så att jag tänkte gå in på den forskningen nu. Och ett av de mest intressanta områdena i de studier som finns idag skulle jag säga kommer från digital handledning, alltså analyserar effekterna av digital handledning. Dels utanför skolan som läxhjälpsmedel, men även i klassrummet. Och de här studierna överlag skulle jag säga har visat sig ha väldigt, alltså att sådana här slags handledning har väldigt starka positiva effekter. Och det bygger ju på att elever sitter kanske när det gäller läxhjälp, att de övar på specifika frågor. Det här digitala hjälpmedlet, det anpassar frågornas svårighetsgrad till just elevens nivå och deras tidigare svar. Och jag tänkte bara ta ett par exempel på sådana program som faktiskt har visat sig funka med forskningen. Att det finns ett som heter Assistments, som är ett gratis program för läxhjälp i matematik, där eleverna svarar just på sådana här frågor och får feedback. Läraren får också tips om hur de kan anpassa undervisningen efter då hur eleverna har svarat. Cognitive Tutor, det är ett liknande program fast det används i klassrummet och ger mer individualiserad undervisning i matematik, har också visat sig ha positiva effekter på elevers inlärning. Många av de här läromedel eller hjälpmedlen fokuserar väldigt mycket på matematik, men det finns undantag som Intelligent Tutoring for the Structure Strategy, som är en slags teknik som där man använder hjälpmedel för att lära sig bryta ner texter för att göra dem mer lättförståeliga. Och det har visat sig då kunna förbättra läsförståelsen. Så att de här studierna visar ganska klart och tydligt att digital handledning på olika sätt, att man använder adaptiva hjälpmedel, kan vara ett bra komplement till undervisningen. Men framförallt då kanske som läxhjälpsmedel har visat sig ha väldigt positiva effekter. Överlag så finns det också mera liksom enklare studier som studerar effekten av att man använder teknik för att stärka elevers och föräldrars attityder och beteenden. Det kan vara sånt som att skicka ut information till föräldrar om hur deras barn presterar under en specifik en dag eller en vecka eller vad det nu kan vara. Men det kan också vara att man ger information och påminner dem att genomföra vissa aktiviteter som har visat sig vara positiva för elevens resultat. Så det har visat sig kunna positiva effekter. Ett annat intressant spår är det här med att kan man använda tekniken för att säkerställa bättre undervisning i sig? Så här, kan man komma undan att liksom alla lärare är inte lika bra, vissa är mer effektiva än andra? Kan man säkerställa bättre tillgång till bra lärare? Det finns lite forskning på det, bland annat i Kina, där man gav tillgång till väldigt effektiva lärare som fanns i Peking. De här eleverna satt på landsbygden och där det kanske var, det var lärarbrist och det fanns problem. Och för att säkerställa att de skulle få tillgång till de här bättre lärarna så använde man då teknik. Att de fick sitta och titta på deras föreläsningar och de fick deras material som de kunde jobba med i datasalarna. Och det här hade positiva effekter. Ett liknande spår, det här med att förbättra lärarkvaliteten med teknik, det kommer från USA. Det finns nämligen där det är ganska vanligt att man, det finns olika plattformar där man kan ladda ner lektionsplaneringar och tillhörande material, ofta mot betalning. Och ett par forskare i USA studerade det och vill veta vad händer om vi ger bättre tillgång till sådana här lektionsplaneringar och det här materialet till lärare slumpmässigt. Och det visade sig då att när man gjorde det, Så lärde sig de eleverna som vars lärare fick tillgång till det här materialet, de lärde sig mer, det vill säga de höjde sina prestationer. Och det är ett väldigt billigt sätt att göra det också, för att det är väldigt skalbart såna här saker, så det var väldigt positivt. Intressant nog så var de här effekterna helt och hållet begränsade till lärare som var mindre effektiva från början. Så att lärare som redan var effektiva baserat på tidigare data, de förbättrades inte, utan det är just lärare, det var lärare som kanske hade problem innan som med teknikens hjälp lyckades förbättra sig.
Och överlag då så finns det också så här att det kan ju vara hur man, det handlar inte bara om specifika slags hjälpmedel som man är intresserad av, utan även kanske olika slags användning av infrastrukturen. Och då finns det också stöd för att man kan använda infrastrukturen på ett specifikt sätt, och det kan ha negativa effekter, men man kan använda det på ett annat sätt och det kan ha positiva effekter. Och ett exempel här är att exempelvis ha datoranvändning i skolan för, i syfte att hitta mer information, så man använder exempelvis internet som kunskapskälla, har kunnat visa sig ha haft en positiv effekt på resultaten. Å andra sidan så har det visat sig att lärare som använder teknik på ett sätt som gör att eleverna måste ta en mycket mer aktiv roll i undervisningen och i klassrummet, det har haft en negativ effekt. Och det finns fler exempel på det här. Det här är bara två specifikt. Något som är intressant dock i den här frågan, om speciellt viktigt nu i tider av corona, det vill säga, kan man replikera distans med distansundervisning, liksom, kan man replikera klassrumsundervisning och få det precis lika bra som på online? Och den forskning som finns, det mesta av det här fokuserar på högskolenivå och universitetsnivå, men det finns ändå studier även på gymnasienivå, och de är ganska entydigt negativa. Är alternativet klassrumsundervisning, det vill säga är det kontrollgruppen som får vanlig klassrumsundervisning, så tenderar de elever som lär sig online att lära sig sämre. Och så det är någonting som man måste ha i åtanke när det handlar om det här. Att kunna ersätta skolan helt och hållet digitalt, hittills har inte forskningen visat att det skulle vara en bra idé. Men notera här att det är just när alternativet är klassrumsundervisning. För i vissa situationer så kanske inte alternativet är klassrumsundervisning. Utan det kan vara så att alternativet inte är någonting alls. Det kan vara att man kan säkerställa mer tillgång till en specifik slags kurs. Och där finns det då forskning som i USA, där man gav tillgång till mer avancerade onlinekurser i matematik till högt presterande elever. Alternativet var att de inte skulle få någon extra undervisning. Och det ledde ju såklart till att de presterade bättre. Så att när man inte kan säkerställa traditionell undervisning så visar ju det i alla fall på att teknik och onlineundervisning generellt sett kan vara ett väldigt bra komplement till vanlig undervisning. Så att återigen, jag började det här med att säga att liksom, jag tycker att debatten är ganska polariserad. Hur effekterna ser ut, ja, det beror ju på vad man faktiskt studerar, vilka hjälpmedel man analyserar och vilka användningsområden man analyserar. Och empirin, ja, den stödjer det antagandet som jag har. Ett par slutsatser och sen är jag klar. Det första är väl att det finns faktiskt väldigt lite stöd för att tillgång till teknik i sig höjer elevers prestationer. Så vi måste vara försiktiga där. Men specifik mjukvara användning kan ha positiva effekter. Det är också en viktig poäng är att jag pratar, det som jag fokuserar forskning, eller den här rapporten på, är i princip liksom elevernas inlärning och kunskaperna, det vill säga kvalitetsparametern. Men det kan ju vara så att teknik också sänker kostnaderna utan att ha några negativa effekter, utan ha några effekter alls på elevernas inlärning. Och det skulle i så fall göra att vi ökar effektiviteten. Och ökar vi effektiviteten, ja, då kan man ju omallokera resurser som annars kanske skulle ha spenderats på det man nu använder teknik för att använda. Och kanske höja kvaliteten på andra sätt, exempelvis att man kan spendera de pengarna på att stärka elever från mindre bemedlade hem eller som har specifikt svaga resultat. Så då skulle man kunna effektivisera skolsystemet oavsett vad effekterna är på elevernas inlärning i sig. Bara tre korta lärdomar för skolpolitiken från det här. Jag skulle säga att baserat på rapportens resultat och slutsatser så skulle jag säga att man måste tänka om lite när det gäller den här nationella strategin för skolans digitalisering. Vi har sprungit väldigt, väldigt fort framåt och det har varit att vi måste göra det här och vi måste digitalisera skolan och det kräver det. Det är en riskfylld strategi därför att om man inte kombinerar det här med en strategi för hur man ska säkerställa att tekniken används på rätt sätt, så menar jag på att forskningen tyder på att det kan leda till negativa effekter. Och det finns ju faktiskt stöd för det även i Sverige. Så att vi måste helt enkelt ha ordentlig forskning på vad vi ska använda infrastrukturen till. Och där tror jag att staten och andra aktörer har en viktig roll. Samtidigt så menar jag att man får absolut inte avfärda digitaliseringens möjligheter. Jag har visat att det finns flera studier på olika användningsområden, olika slags digital teknik, där effekterna faktiskt är väldigt positiva. Så att om vi satsar på rätt teknik så kan skolan sannolikt effektiviseras.
Så att slutsatsen blir väl att vi bör säkerställa en bättre infrastruktur för att faktiskt studera effekterna av teknik i skolan. Om vi kombinerar den här infrastrukturen med en annan infrastruktur där man faktiskt ska kunna studera vilka slags användningsområden som fungerar, vilka slags hjälpmedel som fungerar, ja då blir det en helt annan sak. Vi bör uppmuntra att skolor testar ny slags teknik. Och vi bör också erbjuda skolor stöd för sådana slags tester. Och sen kan vi då bygga upp en bank med rigorösa studier som skolor kan ta del av. Och på så sätt så vet vi liksom vilka saker funkar, vilka saker funkar inte. Det finns en modell för det här. Det heter Education Endowment Foundation i England. Det gäller inte bara teknologi. Man skulle kunna göra inom ramen för Skolforskningsinstitutet. Så att jag tror ju att totalt sett så finns det väldigt, väldigt mycket stöd för att vi kan använda teknik på ett rätt sätt. Det handlar bara om att vi måste skapa en infrastruktur där vi kan ta reda på vad som fungerar och vad som inte fungerar. Så att med rätt strategi så tror jag att skolan faktiskt kan dra nytta av ny teknik. Tack så mycket. Tack Gabriel, vad spännande, vad roligt. Din rapport är spännande av jättemånga skäl. Dels för att den spänner så brett över alla forskningsinsikter som finns kring teknik i skolan. Men också för att egentligen så tittar man på så många saker. Man tittar på infrastruktur, man tittar på metoder, man tittar på effekter. Och det gör ju du också i din rapport. Innan jag tänkte grotta mig ner i din rapport och ställa lite frågor så har vi fått några frågor från publiken under din föreläsningsgång. Så jag tänkte jag skulle ta dem först. Det finns en fråga om vad heter den svenska studien som visar på sänkta resultat i nationella prov som du nämnde i början. Ja, jag kommer faktiskt exakta titeln ICT and... Ja, jag får kolla exakta titeln, jag kan kolla det. Men den ligger uppe på IFAU:s hemsida. IFAU.se. Och den publicerades i november. Så klickar man där och det står rapporter så finns den på svenska där. Jag kommer inte exakt ihåg titeln nu måste jag säga. Jag har väl den. Ja, jag kan kolla det, men jag kan skriva det i chatten efter att vi har pratat klart. Men den finns på IFAU:s hemsida, så ifau.se under rapporter och den publicerades i november 2019, så där ligger den. Den heter någonting med ICT in education. Lite luskande och letande så kommer ni hitta den. Och ja. Nästa fråga handlar om digitala läromedel, sämre läsförståelse. Ja. Läsförståelse, vad menas med det? Är det enbart text i pappersform eller tänker man även läsning i digital form, till exempel när man läser på e-prylar? Och hur mäter vi effekt och resultaten där? De som har studerat, det är en mängd olika varianter, så att det ena är att man har tänkt sig använt lärplattor och jämfört med att läsa på papper, med papper eller i bok men även på datorer då. Det som var en hypotes i den här metastudien var just att det handlade om scrollningen. Att det var ett störningsmoment för eleverna. Men effekten var ungefär lika negativ på just där man inte behöver scrolla. Så att det är överlag. Jag kan inte svara på exakt vilka hjälpmedel som användes. Men det var datorer och överlag lärarplattor. Sen varierade det från studierna är från 2000 till upp till 2015 tror jag. Så att den exakta metoden eller det exakta hjälpmedlet, det beror på vilken studie man pratar om. Det här var en metaanalys över alla studier som har genomförts på ett rimligt sätt. Hur man studerar effekterna? Ja, det är att man mäter innan, alltså hur bra eleverna är på läsförmåga med ett prov. Och sen så mäter man efteråt när man då slumpmässigt har valt vilka som ska läsa på papper och vilka som ska läsa på dator. Och då ser man då vad effekten av att läsa på dator jämfört med papper. Exempelvis. Tack för det klargörandet. Jag tänkte att börja där du slutar. Vi på Internetstiftelsen, vi är ju politiskt oberoende och vi jobbar med skolans digitalisering i den bemärkelsen att vi vill stärka elever och lärares digitala kompetens, det vill säga förståelse för det digitala samhället och den kontexten som de lever i. För vi tänker oss att för att kunna ta tillvara på möjligheterna kring digitaliseringens av skolan, av samhället, så behöver man ha kunskaper. Man behöver förstå den här tekniken, för annars kan man inte ta tillvara på möjligheterna.
Och då när jag läser din rapport så saknas ju den aspekten nästan helt och hållet i de här forskningsrapporterna. Man tittar väldigt lite på kunskaper som elever har eller som lärare har eller skolledning har för kring hur man väljer verktyg eller varför man ska välja ett visst verktyg. Och det är en sak som jag hela tiden kvarstår i och funderar kring är, men är det inte den kunskapen, skulle inte det påverka resultaten? Vad är din bild av det? Absolut, det tror jag. Det är ju så väldigt svårt att studera med såna här slags studier. Det vill säga, det är ju liksom, vilka hjälpmedel väljer man, hur använder man det? Det är väldigt intressant att studera i sig. Jag tror att fallstudier är viktiga där för att förstå hur skolors liksom beslutsprocessen egentligen gäller. Dock så är det ju så här att man kan inte säkerställa att alla är bra på det här. Utan det är väldigt viktigt. Jag menar inte på att man ska strunta i att säkerställa en bra digital infrastruktur. Jag menar bara på att man får räkna med att alla inte kommer vara lika bra. Och det är en parameter som måste inkluderas i den här idén om att skolan bör digitaliseras. Det är en riskfaktor och därför så måste man korrigera den så att den här negativa effekten inte uppstår. Det är bara det jag menar. Ska jag förstå det som att det du säger är att vårt den delen som vi har tagit oss på i digitalisering är egentligen A och O för att man ska minska risken att man går fel när man digitaliserar skolan. Ja, det måste jag säga. Alltså, sen är det så här också, jag ska säga att det finns ju studier som visar på att när det handlar om att man blir bättre på att använda datorer och att bättre att använda tekniken med att man ger elever teknik, ja det finns det ju. Och det kan man ju göra ändå. Det är frågan så här, ska man inte ha någon teknik alls? Jag menar, det finns alltid tid för att ha det här på schemat. Frågan är, ska man låta tekniken komma in väldigt mycket mer i de normala ämnena? Där den kanske tidigare inte har funnits. Det tror jag där som frågan har gällt ganska mycket, eller i debatten i alla fall. Men absolut, jag tror att det, som jag sa i slutet, så är det väldigt viktigt att man har en infrastruktur och man hjälper till att säkerställa att skolor, lärare, rektorer har möjlighet att välja rätt i all det här. För jag tror att det är oundvikligt också på ett sätt. Att, jag menar, det kommer att finnas digitala hjälpmedel i skolsystemet och det behövs, vi kommer att ha en digital infrastruktur. Frågan är bara hur kan vi säkerställa att den fungerar bäst? Så ja, det tror jag definitivt som svar på din fråga. Vi började innan vi kopplade in alla och alla fick vara med så började du och jag att prata om ifall överhuvudtaget skolan skulle digitaliseras. Och en sak som jag också slås av när jag både läser din rapport och hör dig prata om rapporten, det är ju ifall kunskaperna som vi mäter är konstanta, om det alltid kommer att vara samma eller om de kommer förändras beroende på vilken lärteknik vi använder. Så om vi tittar och säger så här att vi mäter kunskap som vi gjorde när vi inte hade digitala hjälpmedel. Mm. Kommer det då vara en rättvisande bild av de kunskaper som barn och unga behöver? Ja, så här. Kunskaper, det som kunskap, det finns många olika kunskaper och världen går fortare och fortare kan man säga. Men i en sån värld så skulle jag säga att det blir ännu viktigare med de kunskaper som är baskunskaper som gör att, för att kunskap föder kunskap, ska jag säga. Har man kunskaper så kan man, har det visat sig vara mycket lättare att tillgodogöra sig ny kunskap och nya metoder. Problemet är att om man bara säger så här, jo men vi behöver kanske inte den här vanliga matematiken eller att man behöver de här, vi ska fokusera mer på färdigheter som behövs i det, liksom, i det nya århundradet. Ja, det är ju att när tekniken då har gjort de färdigheterna obsoleta, ja vad gör man då? Jag tror att han som grundade Wikipedia sa att om han fick välja, ja vad var det viktigaste han lärde sig i skolan? Ja, det var ju mycket viktigare att lära sig historien och lära sig det man lärde sig på data, liksom klasserna. Därför att, ja han lärde sig, vad var det, Word Perfect eller någonting. När det sen försvann, ja vad kunde han göra med de kunskaperna så att säga. Så att jag menar att i en värld som går fortare och fortare så tror jag att det blir ännu viktigare att man har just baskunskaper så man kan lättare tillgodogöra sig ny teknik, nya framsteg. Blir också det viktigt vilket sätt man lär sig det här, de mer beständiga kunskaperna, läsa, räkna, skriva. Blir det också centralt i en värld där allting förändras väldigt fort? Ja, alltså
så här. Ja, ja och nej. Alltså, så här. Om tekniken används för... Om det visar sig att vi har nya hjälpmedel som gör att vi kan... Exempelvis det här med, ta det här med elevledd inlärning. Väldigt mycket forskning tyder på att överlag så är inte det positivt för elevernas kunskaper. Det kan ha, väldigt, kan ha starka negativa effekter. Men är det så att med teknikens hjälp att man kan göra sådan slags undervisning mer positiv och göra att sådan undervisning faktiskt fungerar, ja, då kan det ju vara så att det förändrar möjligheterna. Att det vill säga att då kanske inte vi behöver lära oss på precis samma sätt som jag gjort förut, fast ändå tillgodogöra oss den kunskapen. Min poäng är ju bara att det måste bevisas i forskning. Vi kan inte ta det för givet och bara prata om det och säga så här, det här funkar och jag känner att det här funkar. Vi måste faktiskt göra mer småskaliga test innan liksom, vi rullar ut det på bred liksom, bland alla skolor. Jag kan bara säga som ett exempel, det har ingenting med teknik att göra, men det finns ju en organisation här i Storbritannien som gör såna här rigorösa analyser, att man kör experimenter i flera hundra skolor som deltar och det är tiotusentals elever, och då var det finns ett program som jag tror att det heter Achievement for All, som är ett slags skol liksom inlärningsprogram som är jättepopulärt, alltså det har spridit sig som en löpeld. Det visade sig i den här studien ha negativa effekter, därför att alla tror att det är positivt, alla känner att det är positivt, men när man väl kom till kritan så hade det negativa effekter på resultaten. Så att jag är bara, oavsett hur vi gör för att lära oss, så vill jag bara, så tycker jag bara att det är viktigt att vi säkerställer att det faktiskt är så. Vi har beprövad erfarenhet, vi har beprövad forskning, kanske mer än liksom den mer traditionella inlärningsstilen, att den fungerar. Det kan vara så att ny teknik gör att vi kan flytta oss ifrån den. Fine, det är jag öppen för, men då vill jag bara se det först i småskaliga test innan vi ta det för givet. Ja, jag tänker att du och jag är nog, eller kanske vi är helt överens, eller så är vi lite överens. Jag tror ju att man behöver ha vissa kunskaper om tekniken. Det som Jimmy Wales pratar om, som att han tyckte var helt onödigt. Jag tror att det var en förutsättning för att han överhuvudtaget skulle kunna driva Wikipedia eller överhuvudtaget driva fram den innovationen. Så jag tror inte att man kan bortse från de kunskaperna. Men jag tänkte att vi skulle bjuda in alla andra och så ska de få delta i en till Menti, där just frågan är i en digitaliserad skola, för den finns, vare sig vi tänker bort den eller inte, så finns den där. Vi har en digitaliserad skola och eleverna och barnen växer upp i en digitaliserad skola. Och jag har en fråga på nästa slide i Menti där det faktiskt är just det. Vad behöver eleverna lära sig? Och det får ni jättegärna bidra med förslag. Jag ska... Ska ta bort det där, och den där tror jag också att jag kan klicka bort, så slipper ni se det. Varsågoda och bidra. Ja. Nu ska vi se om jag kan komma in tillbaka här i rätt läge. Nu ska vi se. Nu har jag försvunnit från Zoom här. Jag hörs, va? Ja. Jag undrar en annan sak som jag... du är ju i slutet där, så är du ganska skeptisk mot den här digitaliseringsstrategin. Och ditt förslag är ju också att man ska ta sig an mer för kortsiktig forskning. Det har varit inne på hela tiden här. Men vad är det liksom... För en stor del av digitaliseringsstrategin handlar ju också om kunskaper som elever behöver och lärare i form av digital kompetens, en adekvat digital kompetens för att kunna bli medborgare i ett digitalt samhälle. Vill du även skrota den delen av digitaliseringsstrategin?
Jag vill inte skrota digitalisering. Nej, absolut inte. Till att börja med. Utan det handlar frågan om, ska man fokusera på det som ett separat liksom, ämne? Det vill säga, hur ska vi säkerställa att man får kan förstå hur man använder digitala hjälpmedel att man, på ett sätt som gör att man kan fungera som en medborgare i Sverige. Så att, nej, absolut inte. Utan det gäller mera, ska det generellt sett användas i undervisningen, på vilket sätt? Och jag vill inte skrota den, utan jag vill komplementera den digitala nationella strategin med att även sätta upp en infrastruktur där vi faktiskt kan testa saker och erbjuda möjligheterna till skolor att testa saker på rigorös basis innan man hyllar någonting till skyarna. Det är bara det jag är intresserad av. Så att vi har en infrastruktur för att sålla bland allt det här som finns. För det finns så himla mycket. Och det vore väldigt märkligt. För att det finns saker som vissa tycker är jättebra. Andra tycker är jättedåliga. Och jag menar att man måste faktiskt testa allting. Och se, eller så mycket som möjligt i alla fall. För att se om det funkar. Så att jag vill inte skrota någonting. Och jag tycker absolut att, som jag sa, så tror jag att det är en nödvändighet att ha teknik i skolan. Men frågan är, ska den in i undervisningen på ett sånt sätt, eller kan den hålla separat? Kan man undervisa i det här ett eget ämne, eller måste man inkludera teknikens roll i alla ämnen? Och där, det är det som jag ifrågasätter. Och vad är ditt ställningstagande där då? Tycker du att frågan om att förstå en digital kontext eller en digital vardag, är det ett eget ämne som skulle ligga utanför den vanliga undervisningen som man har valt i den brittiska skolan? Eller tycker du att det ska vara som i den svenska skolan där man har valt att lägga det som en färdighet som ligger i det gemensamma stoffet, kan man säga? Alltså jag tycker ju att förr i tiden så var det ju så, man läste det och hade det på ett separat ämne, och jag tycker väl att det finns skäl till det om man vill. Om målet är det som regeringen säger att det målet är, så att vi vill att man ska ha digital kompetens för att kunna fungera som medborgare, då tycker jag att då får man ju säkerställa det som ett separat ämne. Jag menar att man ska inte sammanblanda det med idén om att det här på något sätt ska lösa skolornas problem eller elevers, alltså att vi ska kunna höja kunskapen. Jag tror att det är två helt olika saker. Man bara ska vara tydlig med vad man egentligen vill göra. Jag tror att det finns skäl att göra både och. Men det som jag är mest skeptisk mot är att man går in i den andra delen, det vill säga just det här att man ska in i de separata ämnena med metoder som inte har visats fungera, eller som till och med har motbevisats att de inte fungerar. Så att jag tror att jag har inget emot om man har det som ett separat ämne, och jag tror väl också att det kan vara en ganska rimlig ett rimligt sätt att säkerställa den digitala kompetens som man vill ha. Måste man använda digital hjälpmedel i matematiken för att lära sig matte? Jag vet inte. Du vet inte, men det visade ju du visade på studier där matteövningar, eller färdighetsträning i matte fungerade med hjälp av digital teknik samtidigt. Det var ju de goda exemplen där. Det var goda exempel där, men det är framförallt som exempelvis läxhjälpsmedel. Så det handlar ju om hur man använder det återigen. Och sen finns det ju olika program, va? Så att hur ska vi kunna avgöra om ett program funkar? Det är en bättre algoritm som säkerställer, den är mer adaptiv, den har mer data, vilket gör att den anpassar sig bättre efter elevernas svar och elevernas tidigare förmågor och sådär. Hur ska vi kunna avgöra om den är precis samma sak som nästa AI-lösning? För att det är väldigt mycket, det är många ord som slängs runt. Att det här är en AI-lösning, det här är superbra och allting. Men hur ska vi kunna avgöra vad som faktiskt är bra och vad som faktiskt är sämre? Det är där jag menar att det finns den här rollen för infrastrukturen. Det är bara det jag säger. Jag har tagit det ställningstagandet. Jag tror att det är omöjligt att påstå att skolan inte ska digitaliseras. Utan det är frågan snarare, hur gör man det? Och det var det jag menade med att jag var skeptisk till nuvarande strategi. För jag tycker inte att man fokuserar lika mycket på just att sätta upp. Man har inte satt upp ett system för att rigoröst testa saker. Det har man inte gjort. Och det är bara det. Jag tycker att man ska komplementera den nuvarande strategin. Ja, så du tycker att det är testaspekten som saknas. Absolut. Och att den inte ska ligga på enskilda huvudmän, att man testar och så får man känna efter och det känns bra, utan du vill ha mer ett formellt testande. Men det är ju ett helt annat sätt att jobba med förändring av skolan. Så jobbar vi ju inte i Sverige, om vi ska vara väldigt krassa.
Nej, man jobbar, alltså, det gjorde man inte i England heller. Alltså, så här, man gör, det är inte så att det ena utesluter det andra. Jag menar inte att man ska förbjuda skolor att använda en ny teknik som de vill använda. Det är inte det jag säger, utan vad jag säger är att man ska ha ett system där skolor kan delta. Man ska uppmuntra skolor att delta i sådana tester av ny slags teknik. Och det går att göra. Det är, man hade inte det här med Education Endowment Foundation i Storbritannien. Det är nytt, det kom 2010. Det var då man började genomföra det här. Så att det är, ja, det är en förändring av skolväsendet, absolut. Men det är en positiv förändring, och det gäller inte bara tekniken. Det här generellt sett, att det sprids väldigt mycket myter i skolsystemet, och vissa saker ska vara positiva, vissa saker ska vara negativa. Men det finns väldigt lite forskning om det. Så att jag menar bara att de skolor som är intresserade av att ta reda på vad som funkar, de ska ha möjlighet att kunna delta i sådana tester. Och sedermera att ta del av de rapporter som kommer efter att testerna är klara. Det kommer inte gå att göra på allting i alla läger. Men det finns väldigt många skolor. Man behöver inte göra allting på samma gång heller. Sen kan man göra, vissa saker kommer kunna göras på elevnivå. Så man behöver inte ha så jättemånga skolor. Vissa tester kommer kunna göras på klassrumsnivå. Och då får man på ett sätt, då skulle man kunna skapa möjligheter för skolor att ta reda mer på vad de bör göra med tekniken. Också. Inte bara att de ska ta hand om den. Utifrån mitt perspektiv, som där jag sitter med min hammare och min spik, så tänker jag att det finns också en annan aspekt som man måste säkerställa i, oavsett om man väljer din väg eller om man väljer den vägen vi har valt. Det är ju kompetensutveckling i verksamheten hos de som gör valen, så att man gör medvetna val. Och där tror jag, och det kanske beror på att jag jobbar med just det, men jag tror ju att där behövs det gedigna insatser kring kompetensutveckling utav både lärare och elever kring just val utav digitala verktyg och effekterna utav de val man gör. Ja, men, absolut. Jag har också lovat att jag ska släppa in er i publiken, inte bara genom att ställa frågor på Menti, utan också genom att ni får ställa frågor direkt till Gabriel. Och det finns en question and answer som man kan använda, och det är några som har gjort det. Jag tänkte att vi ska gå igenom de frågorna som finns där. Och sen så kan man ställa frågor i chatten om man vill. Och man får också räcka upp handen, och så kan man får ställa helt i live-frågor. Och vi har ungefär 13 minuter kvar utav webbinariet, så att nu är det i möjlighet för er att ställa frågor. Om ni inte har några, så har jag en hel bunt med nya frågor också på mitt papper här. Vi börjar med question and answer. Där finns det då en fråga. Du nämner att vi ska tänka om kring strategin kring skolans digitalisering. Vad exakt ska vi tänka om? Det tycker jag vi har pratat nästan bara om, så att jag tycker att du har fått det svaret. Effekterna på inlärningen. Men strategin är ju större än bara inlärnings... Eller tycker inte du det? Eller läser vi som läser strategin så? Nej, men jag tycker att det är rätt. Jag menar bara att ett av skolans huvudområden, eller det är två huvudområden. Det ena är fostransuppdraget och det andra är kunskapsuppdraget. Och då menar jag att man måste ha ganska mycket fokus på kunskapsuppdraget när det handlar om hur det här påverkar. Men absolut, det är en bredare strategi. Och sen är det en sak som jag inte har tagit upp. Och det är faktiskt så att det finns väldigt få studier som studerar de långsiktiga effekterna. Det vill säga, vad har det här för effekter på arbetsmarknaden? Att man har till exempel precis haft datorer. Om det är så att det är bra att man ska kunna klara sig bättre på arbetsmarknaden i en digital, liksom, digitaliserad värld och så, då kanske elever gör det, trots att de inte har haft några effekter på själva kunskapsinlärningen. Och det är ju väldigt intressant. Jag tror att det kommer komma fler studier om det i framtiden. Igår så hittade jag faktiskt en studie. Den fokuserar visserligen på högskolan. Och den fokuserar på Kina, så att jag vet inte hur relevant den är för oss. Men där fann man positiva effekter på arbetsmarknadsutfallen av att ha mer tillgång till teknik på högskolan. Så att jag är helt för att det finns många olika utfall, och det är ett annat utfall. Men jag tycker bara att man, eftersom det är faktiskt skolans, ett av de två områdena som skolan ska fokusera på är kunskapsområdet, så tycker jag att det är ett väldigt viktigt område. Oh ja, visst är det. Men jag tänker att halva skolans uppdrag är kunskap. Den andra halvan, och det här vet jag att jag har en stor lärargrupp i, som IKT-pedagoger är kanske den största gruppen, är ju faktiskt demokratiuppdraget också. Skolan ska ju också förbereda eleverna eller barnen för att bli demokratiska medborgare. Och det kan jag tycka är en lika central del av just arbetet med digitaliseringen. Ja, okej, absolut.
Nu fortsätter vi här. Din IFU-studie meddelan, den ligger också i question and answers, så att den kan ni hitta länken till där. Så nästa fråga är, finns det vissa grupper elever som det fungerar mycket, det finns som det fungerar bättre för digitalt? Jag tänker till exempel på elever som har svårt att sitta still och koncentrera sig, alltså elever med särskilda behov. Är inte de här, finns det inga studier som visar att det här hjälper digitala verktyg eller digital teknik? Det finns säkert studier på det. Det finns studier på det. Det är bara det att det finns, det är så mycket forskning på det här som inte går att lita på. Så att jag skulle säga att vad jag har sett i alla fall, jag klart jag kan ha missat en studie, och jag kan ha missat tre studier också för den delen nu. Det kommer ju nya saker hela tiden, va? Men jag känner inte till något specifikt som fokuserar på just separera exempelvis, ja, de som är, liksom, har svårare att koncentrera sig. Däremot, så, som jag sa då, så den här svenska studien som handlade om MTN visade ju på framförallt negativa effekter bland elever som generellt sett har sämre resultat från början och kanske behöver mer stöd. Så att det är väl den slutsatsen som man kan dra från den studien, är väl att i sådana fall att de var framförallt negativa för den gruppen, medan andra elever inte påverkades så himla mycket. Men jag vet, nej, det finns, jag har inte kunnat hitta någonting specifikt där man kunnat påvisa att ja, men det är liksom speciellt bra för elever som har väldigt svårt att sitta still. Det är väldigt specifika saker som man ofta inte kan göra. Så det är begränsning i forskningen. Men det går att forska om. Man kan dra upp en lista på, och sen får lärarna avgöra. Om man har ett experiment och man har, säg 500 elever eller vad det nu ska vara i olika skolor i olika klassrum, och så har man fått reda på innan, det här har lärarna sagt om den här eleven, det här är svårt att sitta still, de här är inte svårt att sitta still, och sen så kan man slumpa fram i olika grupper vilka som får tillgång till den här tekniken som ska vara bra för elever som man exempelvis tänkt ska ha svårt att sitta still, och så kan man testa det. Precis. Nästa fråga handlar om att om de administrativa stöden som många lärare, man förväntar sig att de ska fungera för analys, kommunikation och dokumentation. Men de är inte alltid så effektiva. Och om jag förstår frågan här så handlar det om hur skolan bättre ska liksom kunna sätta press på leverantörer eller digitala system som ska hjälpa och stötta lärarna. Hur ska man jobba med det? Jag känner att det är en fråga som kanske ligger lite utanför ditt skop, men du får gärna svara. Ja, det är väl utanför mitt skop, men å andra sidan så jag tror att man måste faktiskt börja när det handlar om inköps, och det handlar om förståelse. Hur man, du pratade om att man måste ha mer förståelse och kompetensutveckling för bland lärare och rektorer för att förstå hur man ska använda infrastrukturen. Men det gäller också politiker, tror jag. För vilka är det som köper in många av de här systemen? Och när det gäller upphandlingar och sånt så är det ju faktiskt på annan nivå än skolan. Så att jag tror att redan där så måste man på något sätt ställa andra krav än vad man gör. Och det är ett problem generellt i upphandlingar som det här bedrivs igenom. Men jag har faktiskt ingen bra... Man får ringa och skrika på dem. Jag vet faktiskt inte. Jag önskar, men jag har hört. Jag vet ju liksom det, att många skolor är missnöjda och att det inte funkar. Och så är det många lärare som jag pratar med i alla fall. Med just de administrativa systemen som existerar. Så jag har inget bra svar, men jag tror att man måste börja redan innan de här systemen finns och har köpts in av politikerna. Och kanske skriva bättre kontrakt. Än en gång så tror jag att det som Jimmy Wales sa, att han tyckte han hade mer användning av sin historia än vad han hade av sin datorkunskap, så tror jag att ett av sätten som han gjorde att han kunde bygga ett system var att han förstod hur en dator fungerar. Det blir lättare att göra det om man har digital kompetens. Jo. Så det ligger någonstans i att vi måste förstå att det finns nya färdigheter och kunskaper. Mm. Inte för att jag ska svara, men jag måste ändå få lägga in det. Ja, absolut. Tror du att själva konstruktet, alltså, nu förstår inte jag riktigt frågan, förändras med övergången av PB till CB-test när det gäller nationella prov? Jag kan inte riktigt svara på den frågan. Jo, jag tror jag förstår. Ja, så här, att alltså, mäter man någonting annat med datorbaserat prov än vad man mäter med papper och penna?
Ja, det finns stöd, alltså så här. Det finns starkt stöd för att elever presterar sämre på datorer. Och det är sannolikt för att det är svårare att, alltså det kan vara bero på alltså liksom barnsjukdomar, att man inte vet hur man ska navigera det digitala systemet, men det här är någonting som finns överlag och även i PISA-undersökningen som gjordes, man gick över till dator från 2015, mellan 2012 och 2015 gick man över till dator. Och då har man visat att det finns det är sannolikt en stor anledning till att många östasiatiska länder föll som en sten, bara totalt. Det finns ingen förklaring. Alltså vi pratar motsvarande ett års inlärning på 3 år. Mycket, mycket mer än vad Sverige... Alltså, ungefär samma var lika mycket som Sverige föll på 12 år. Föll Hongkong på 3 år. Och det är liksom inte rimligt. Och sen har man visat sen dess faktiskt, bland annat med svenska data, att även i Sverige så presterade elever bättre på papper och penna än vad de gjorde på datorer. Det säger inte så jättemycket. Det är ju bara som sagt att det kanske är att de är liksom, att det är svårare att navigera ett sånt system och att i längre perspektiv så kommer det att jämna ut sig. Exakt om det mäter någonting annat. Ja, det gör ju det. Alltså det mäter också förmågan att använda en dator. Så att ja, konstruktet förändras. Och det kommer vi se också, tror jag, med nationella prov. Om forskningen stämmer så bör vi förvänta oss att en negativ effekt, i början i alla fall, när man går över till digitaliserade nationella prov. Jag har ju läst väldigt mycket om digital kompetens, och i en av mina böcker så pratar man om när man gjorde, det här är inte första teknikskiftet som sker i skolan, utan det har ju hänt många gånger förut. Det får vi inte glömma bort. Det låter alltid som att det här har aldrig hänt förut. Men när man införde till exempel svarta tavlan, för att prata om ett annat teknikskifte som är väldigt analogt, ja, så förändrade det också hur man redovisade kunskap och vad kunskap var. Och i det skiftet befinner vi oss ju fortfarande. Det var ju en storm på Yale när man införde svarta tavlan, därför att man helt plötsligt skulle kunna redovisa saker utan till som man inte hade behövt kunna göra förut. Och det är också viktigt att komma ihåg att vad som är kunskap förändras ju med tekniken. Och där har vi ju inte liksom bestämt oss ännu. Nej, visst. Och det är samma sak, pulpet, alltså bänken. Det var ett sånt exempel, och det har ju också förändrats nu, men skolbänken, det är ju något som kommer till på 1860-talet och som förändrar hela undervisningen, för att helt plötsligt får läraren uppsyn över alla på ett helt annat sätt, och alla individualiseras på ett sätt som aldrig var tillfället förut. Så att, ja, nej, absolut, det är inte det enda teknikskiftet. Nu har vi nästa fråga här. Det finns olika problem, säger Gabriel, men det finns många olika sätt och sammanhang att använda dem på. Upplever det som att det glöms bort i ditt resonemang. Här var det en liten fin påpeka. Ja, det finns många olika sätt att använda. Jag försökt att betona att det gäller ju även med programmen, såklart. Att används de på rätt sätt? Det vill säga, implementerar man på det sättet som det är tänkt att det ska implementeras ett program? Det är också en sån där sak som man måste studera. Men då måste man ställa frågan, om det är så här att vi har ett program som ska implementeras på ett specifikt sätt och det finns stöd för att det hjälper, det leder till bättre resultat. Men sen när man studerar det här och man följer upp i processutvärderingen, ja, man kanske går in och tittar hur det ser ut i klassrummet, ingen gör som det är tänkt att man ska göra. Då är det ju något som är fel, så då måste man också tänka på hur kan man bygga system som också är lätta att använda på rätt sätt. För att om man måste vara Nobelpristagare för att kunna använda just hjälpmedlet på ett sätt som gör att det hjälper eller att det har positiva effekter, då kanske det inte är så jättebra. Men absolut, poäng, jag tar den poängen och jag håller med, skulle jag säga. Jag tänkte att jag hade pratat om det, men jag tror att det är värt att betona just att även programmen kan ju faktiskt användas på fel sätt. Och även där behövs det väl kompetensutveckling i sådana fall för att säkerställa att det funkar. Sen är det nästa som säger att Swedish Edtest i Nacka är som en testbädd. Ja. Den är kanske något som du efterfrågar. Känner du till den? Jag känner till den. Jag har varit på samma panel bland annat som pratade om det i september 2019. Och jag kommer ihåg det och jag har följt det lite. Ja, det är bra, men jag tycker att jag är inte helt hundra på egentligen hur man har tänkt att det här ska testas. För att en testbädd kan göras på olika sätt, och som jag säger så
mycket av den forskning som finns går inte att lita på, just därför att man inte har säkerställt att det är en slumpmässig variation. För det kan ju vara så här att vissa vill väldigt gärna använda ett hjälpmedel. Det kan vara så att exempelvis, jag vill använda det här hjälpmedlet, vi vill jättegärna använda det här hjälpmedlet. Det kan i sin tur korrelera med väldigt många saker som i sin tur påverkar resultaten. Så att jag är inte säker, det kanske man gör nu, jag hoppas det. Vad jag hade för mig så tror jag att det är lite mindre. Jag tror att det är en bra början. Och sen får jag måste titta lite närmare på exakt vad de har haft för sig sedan de började. Men det viktiga är också metoden, hur man utvärderar. Det är superviktigt för att få reda på det. Men alla initiativ som bygger vidare på den här idén om en testbädd, det är jättebra. Så har vi nästa fråga som är också ett litet fint påpekande om att i strategin så finns det i fokusområdet nummer 3. Om den togs på större allvar så kanske de stora delar av det du ropar efter faktiskt skulle bemötas. Håller du med? Den handlar om forskning och uppföljning av digitaliseringen. Jo, absolut. Men absolut, det tycker jag ju då. Men då frågar man sig, den strategin, ska den kanske vara lite mer påtvingad? Eller ska man, vem är det som ska säkerställa den? Ska man lämna det till skolorna? Jag tror att det är ganska svårt att göra det. Och det är så mycket som ska göras i skolan redan idag. Så att man måste ha en alternativ. En del av det ska vara i den infrastruktur som man nu rullar ut, tycker jag. Det är bara det. Jag tycker inte man ska lasta skolor och lärare med allt det här att säga hur ska man stå. För det har man inte gett några riktiga riktlinjer till heller. Så att det är inte så himla lätt alla gånger. Utan det behövs faktiskt lite mer kompetens på central nivå som kan hjälpa skolor, lärare och andra intressenter och relevanta personer och organisationer att göra det här på rätt sätt. Vi har faktiskt dragit över med en minut. Och jag känner att jag ska inte säga att det finns ingen. Det är ungefär som allting annat som är digitalt. Allting är töjbart. Men för er som känner att nu är klockan precis 20:30, då så rundar vi av och så säger vi tack så jättemycket. För er som vill hänga kvar och få svaren på de här sista frågorna i question and answers, ni kan hänga kvar eller så kan ni titta på YouTube efteråt. Men jag tänkte jag skulle ta dem med Gabriel och vi kommer att spela in dem och man får hänga kvar och ta del av hans svar. Jag bara säga att de här länkarna, jag tror att det är folk som frågar om det är, jag har lite svårt att dubbelkolla länkarna nu, men det ska vara samma länk och jag kan säga att IFAU-länken stämmer, det ska vara den. Det är en annan som frågar om den här metaanalysen om digitala läromedel. Jag är nästan 100% säker på att det är 99% säker på att det är den. Men den finns också refererad i den här studien Teknik i skolan, vad säger forskningen som finns på Timbro. Det finns som en referens. Och jag vet att det också frågas om ifall man kan få ta del av din presentation i efterhand. Absolut. Det är möjligt att vi kan få dela med oss av den, för sånt fall gör vi det till deltagarna. Då tar vi de tre sista frågorna här. Så ni behöver inte hänga kvar, men vill ni så får ni. Definitionen på kunskap, är den statisk eller kommer den se annorlunda ut i framtiden? Det här har jag också varit inne på. Vad säger du? Både och. Alltså, det är klart att kunskap förändras hela tiden. Det är inte något som är statiskt. Men det är vissa saker som har visat sig vara väldigt bra för att kunna tillgodogöra sig ny slags kunskap har varit de så att säga, byggstenar som kanske är tidlösa. Så att jag menar ju på att ju fortare allting snurrar, så att säga, desto viktigare blir det med de tidlösa aspekterna på kunskap. Just för att man ska kunna vara flexibel och lära sig det som faktiskt är nytt och som hela tiden förändras på bästa möjliga sätt. Så att, den är både statisk och dynamisk. Det finns inget enkelt svar på det, men det är mitt svar i alla fall, att jag tror att det är så det är. Sen finns det en fråga om själva internet eller om sociala medier, eller kan ett medium som associeras till underhållning och skvaller vara ett lika bra medium som associeras till lärande och utveckling? Bra fråga. Jag har inget 100% svar, men så här, det finns stöd i en av de studier som jag har med i rapporten, är att Twitter-användning i skolsystemet är negativt. Det leder till negativa resultat i Italien. Så, och det kan man väl säga så här, sociala medier,
Jag har inte hittat hittills något sätt, någon studie som har använt, som har hittat positiva effekter av sociala medier i skolan i alla fall. Så att jag är väl beredd att hålla med dig. Kan man ha samma sak? Ja, det är en empirisk fråga. Det är klart, man skulle ju tekniskt sett kunna använda både Facebook och Twitter och Instagram på sätt som man skulle kunna liksom, göra så att eleverna lär sig mer inom ett specifikt område. Varför inte? Jag är öppen för det. Det är bara det att hittills så har man inte kunnat visa det i alla fall. Så att, ja. Fast å andra sidan så kan man ju använda papper och penna till allt möjligt. Inte bara att lära sig saker. Det stämmer. Det stämmer absolut. Men den studien som jag nu refererar om Twitter handlar just om att man försökte använda Twitter på ett sätt som skulle fungera. Det vill säga att man skulle lära sig och man skulle använda hashtag på ett visst sätt för något, en historielektion tror jag det var. Och man skulle på något sätt dela med sig med olika länkar och sådär. Och det funkade inte. Alltså de lärde sig mindre. Efter. De lärde sig inte mer historia, men de lärde sig något annat. Ja, nej, men absolut. Nej, men alltså, absolut. Men då är frågan, vad är syftet exakt? Mm. Lär de sig, pratar vi om digital kompetens? Det är en annan sak. Mm. Och det jag menar, ska det vara en del av ämnet? Eller ska det vara ett eget ämne? Måste man ha programmering i matte? Eller ska man ha programmering som ett separat ämne? Det är verkligen en vattendelare, men ja. jag tänker att man behöver nog båda liksom, man behöver del. Ibland liksom hitta applikationer som stämmer överens med i matematiken också. Ja. Finns det exempel på inlärningsprogram med lite mer humanistisk prägel som har visat positiva effekter på inlärning? Så humanistiska, alltså humanistiska ämnen då, antar jag att man menar. Jag vet inte vad man menar. Om det är humanistiska ämnen så är det väl nej. Jag har inte sett något sånt. Det är mycket möjligt att det finns på universitetsnivå. I alla fall sådana studier som man kan dra slutsatser kring orsakssamband. Så tror jag inte det. Återigen, jag kan ha fel om det har kommit någon ny studie förra veckan eller tre förra året. Jag kan ha missat något, men det mesta fokuserar på matematik, läsförståelse, liksom, språkkunskaper också. Och, sådär. Så att, och det kanske är ett resultat bara av liksom, vad kärnämnena. Det här är ju sånt, det är generellt sett i skolforskning att man fokuserar väldigt mycket på kärnämnen. Tänka mig att det beror på tekniken i sig. Det vill säga vad tekniken är bra på och därför blir det mycket färdighetsövning. Ja, men i det här fallet så har det varit att man har utvecklat specifikt, exempelvis det här med digital handledning, så har det är ju mjukvara som har utvecklats just för att kanske förbättra matematikkunskaperna specifikt. Och eftersom så här, om man ska hårdra det, så är matte ett ämne som egentligen där man ofta har problem med. Så det finns ett ganska starkt skäl till att man försöker utveckla hela tiden nya sätt att lära ut matte specifikt. Det är klart, det finns andra ämnen som kanske är svaga, men matte är ett sånt som är kanske speciellt svagt. Och, framförallt, skulle jag säga, i Sverige stämmer det. Ja, det stämmer också i USA där man har många studier kring det. Jag tänker att vi rundar av här, vi ska inte dra över mer. Även om det du och jag kan fortsätta privat, tänker jag. Ja, det är väldigt, väldigt spännande. Ja. Tack så jättemycket alla ni som kom och vi tackar för oss på GoTo10 och vi på Internetstiftelsen vill också säga det att vi fortsätter vårt arbete med digital kompetens. Digitala lektioner finns som ett stöd för dig som arbetar med det i skolan. Tack så mycket för mig. Tack så mycket. Tack så mycket.